Tjena Marcus Nyman och detta är del 17 av min Half-Life 2-serie med Martin Boom. I denna serien kommer ni få bland annat se detta. Oj, tömning av tunneln. Okej, jag är inne i ljuset här. Eller inne i ljuset, jag menar inne i mörkret. Jag tänker att det är värsta vibrationen. Jag råkade gå i sanden. Det dör med nästan direkt. Sist så lyckades vi ta oss över bron vi satt fast på i 100 år, men direkt efter så kom vi fram till ett zombieställe som var fullt av zombies. När de döda var döda så åkte vi iväg. Och till sist hamnade vi vid ett ställe där vi behöver nu hitta ström till en port. Vad som händer härnäst får ni se nu. Titta, titta här. Jag tror jag hittade. Vänta, kom in i huset. Mm. Jag tror att det är såna härna vi ska hitta. Åh, batterier. Ah, okej. Okay. Okay, vi måste hitta flera såna. Behöver fler batterier. Var kan det finnas batterier någonstans? Kanske i en bil. Här borta, hitta en till. Ja, du kanske jag fångar den där. Fånga den där. Det var nära. Det var nära. Har vi någon mer bil med sån på? Sådär, vi har två. Jag tror jag vet vart det sista batteriet är. Tror jag. Men du måste hjälpa mig. Och få ner det. Är det där uppe? Jag tror det. Kan vi inte bara slå sönder här? Det vore grymt. Kan vi göra det här? Nej, kan vi inte. Jag tror vi ska kasta någonting på den där. Typ ett sånt här block kanske. Åh! Titta! Snyggt! Okej. Yay! Yay! Sådär! Åh, öppnas den nu? Jag tror det. Yay! Yay! Bilen har flyttat sig framför den här. Perfekt. Bilen har flyttat sig automatiskt. Hur kör jag för fan? Vilken lyx alltså. Nu har vi inte något vapen längre på bilen. Nej. Vad dumt. Ja. Vidare mot nya äventyr. Snälla inte zombies där nu igen. Ah! Då kör vi! Oj, öppning av tunneln. Ska vi skrika inte än? Allt vi säger måste vara skrik, okej? Okej! Okej, det här kommer att fyra grejer. Vad är en bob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 
Hej. Ja, just det. Hej. They're looking for your car. Oj, vad blodiga blir. Get the car in the garage. Okej, okej, okej. Hur kör vi bil? Vi kör bilen in i garaget. In i garage. Så där. Wow. Bilen försvann. Eller vänta, va? Vi teleporterades ut här. Oh, det försvann inte. Vi bara... Vad lustigt. Okej, okay, nu kommer dropships. Vad är det då? Han sa att vi måste gå till fots nu bara för att de håller på att upptäcka våran bil. Fast vi har haft 1000 bilar på vägen så det är inte så jävla konstigt. Där kommer det någonting, ja. Ah, det kommer inte på mig och jag kommer dö. Jag vill inte leva. Du vill inte leva? Jag springer in här. Åh, här finns ammo grejer. Finns det? Ja, men nu tar det slut. Fan. Var är alla tv-apparater? Var är alla tv-apparater? Granater! De kommer här! Gör du det? Ja. Skjut dem! Bam, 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 bam. Jag skjuter in från fönstret. Aj. Jag tog en jävel. Ja. Ah. Jag tog en till jävel. Ja, jag siktar där inifrån fönstret. Nej, vad hände? Va? The road, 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 the. Gick du in här? Ah. Ja. Oh, här fanns det någonting utanför också. Fanns det? Lite ammunition. Vad fan är du? Där. Wow. Lite ammunition. Dropship. Oh shit, dropship. Okej, okay, gå in här. Det här är ammunition. Good. Och där är en låda. Och det här good. Är hyllor. Och det här är en dörr som vi kan stänga så de inte kommer in. Åh, här kan man klättra upp. Va? Åh, vänta. Ta den här stolen.
stolen. Ah, jag fick den i huvudet. Jag skulle kasta upp den så. Ja, du vill ha upp den lite. Okej. Okej, okay, vi går upp här. Vi gömmer oss här så ingen hör oss eller ser oss. Men okej, okay, ah, så när de kommer in här så kan vi bara skjuta ner den direkt. Ja, och så offrar vi alla våra vänner. Ja, exakt. Ja. Det blir inget fel. Combine alert. Okay. Alltså det gör ju ingenting om de andra dör. Det är bara bättre om de dör för oss. Kolla, au, skriker jag. I'm hurt, au. Det är såhär, lalalala, hör ingenting va. Lalalala. Åh, det ligger ju massa rocket launchers här. Oh shit, de är på den här sidan. Jag kommer in igen, dörren. Okej, okay. Wow. Åh, snyggt. Åh, dörren. Och där inne var mer ammunition. Åh, hoppar de in genom fönstret eller? Jag visste inte att det var en dörr där. Jag visste det heller. Okej, okay, vi är ninjas. Kolla på mitt Ninja 360. Åh, oh, jag missade. Åh, oh, jag missade. Åh, oh, kommer den. Åh, oh, kommer den här. Stäng den. Kom inte in. Låt den inte komma. Åh, oh, det var en kompis. Aj, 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 fan. Jag sköt på den medic. Är du det? Nej. Åh, okej. Vart kommer de ifrån än? Jag har skott kvar den här nu. Åh, oh, vart kommer de ifrån? Eller är det bara en vän? Åh, oh, de spånar ju här inne. Gör då? Men hur kan de spå? Det finns ingen väg in i den där dörren där. Så jag gick in där och då spånade en gubbe i hörnet. Hur fan går det till? Jag vet, är det som att de ska hoppa igenom det här fönstret eller för att han spånade precis här? Jäkla dåligt. Vad heter det då? Döda honom! Aj, det är fan gängare! Men det kommer han där bakifrån! Du sa ju det! Jävlar, okej. Okay. Hur funkar det ens? Det är inte okej. Han spanar in dig i det här. Granat! Uta! Oh! Jävlar! Alla dog ju. Nej, jag dog! Han sköt mig shotgun! Dead! De är ju vad som helst! Kom igen, du klarar det här! Bara du inte låter någon spåna precis bakom dig. Ja. Åh nej, jag kommer snart tillbaka! Kom igen, överlev! Jag är här! Jag är frusen! Du är de 3000! Sådär! Okay, shit, jag slår med skott nu! Fan vad gött att du kom! Vänta! I got this! Vi stänger in oss! Så, rocket launch! Okej, vi ska upp i fyren! Okej! Okay. Här! Vad är det? Folk överallt! Spring till fyren, Marcus! Spring! Bam! Det tog han! Helikopeten är bakom oss! Spring! Jag kan inte springa mig! Det är det heller! Här! In! Stäng dörren! Okej, vi skulle vi ner eller upp? Vänta, jag håller här nere! Här har vi lite lådor och... Det känns som att snart kommer komma gubbar hit. Nej, jag springer upp. Vi springer upp där, jag kommer. Hur långt är det? Okay, det är jättehögt ju. Jävlar vad gött. Åh, oh, shit. Någon skjuter grejer. Det finns så mycket. Ja, var du där nere? Ja, nu är jag här. Wow. Upp. Wow, de skjuter där uppe ju. Gera fönstret skjuter de. Här har vi rocket launcher. Oh my god. Det fanns en grej här. Oh yeah. Yeah. Wow. Okej, vart är han? Vi måste upp högst upp. Måste vi upp högst upp? Jag tror det. Wow! Han skjuter igenom glaset ju! Åh, oh, yes! Jag träffar! Bara mata skott på den! Nej, de skjuter ner mitt skott! Nej, mitt skott! Kom igen! Jag måste fylla på mammo! Hur kan den inte träffa? Jag orkar inte hur länge den åker! Där jag träffar! Nej! Han råkade in mig, jag dör! Yes! Kom igen! Jag kommer till skott och känn på den. Nej, men sluta skjuta ner mina skott, jag blir ju förbannad! Det är det genom fönstret! Jag skjuter ju, jag klarar inte av det här. Var är du, din lilla apekatt? Ja, men sluta skjuta ner mina skott då! Men sluta! Jag kommer dö! Okej, jag springer upp. Nej, jag har ett liv på skott ju!
Har jag fick ditt liv? Fan, jag laddade! Har du liv så du kan ge mig, så jag liv så jag kan ge dig. Ja, jag har lite liv jag kan ge dig, tror jag. Vänta. Oj! Kasta ut ett liv till dig. Så. Det, ta det med dig bakom. Så. Ja, tack. Så, då har jag lite mer liv. Okej. Okay. Upp och mata skott på det här! Men nu har du laddat, men förr laddade det. Okej, okay, kör! Oh, där träffa! Nej, jag dog! Ner med dig! Ner med dig! Tills jag lever! Tills jag lever! Okej, okej. Håll dig där! Grattis, ja, grattis. Vart ska jag jobba? Vart är jag säker då? Ingenstans är jag säker. Åh, oh, jag är tillbaka, jag är tillbaka. Åh, oh, bra, bra, bra. Så fort någon dör, då ska den ena bara direkt gå in rehabilitation, alltså. Oh my god. Nej, då sköt ner den. Vilken jävel, alltså. Gör du det? Ah! Åh, ta den här! Ja, men han skjuter ner den igen! Sluta träffa mig! Ta den här! Nej, jag dog! Jag dog jättesnabbt! What? Shit, jag springer ner, jag springer ner! Ja, den dog! Den dog! Gör den! Den kraschade! Den kraschade i vattnet! Gött! Jag hade inte sett det, men... Fan vad gött! Oh my god! Det var intens! Ja, det var jävligt intens! Ska vi göra någonting med den här? Jag vet inte. Kanske slå sönder, va? De behöver ingen lighthouse här, eller? Men alltså, var kommer vi vidare härifrån? Jag kan ju inte se en väg. Nej, vi måste gå till fots. Ser du inte en grotta där under? Var hade du en grotta? Där nere. Ah, där. Ja, men okej. Okay. Då ska vi väl ner längst ner här då, antar jag. Jag antar det också. Vänta, ja, fyll på alla vapen så mycket som möjligt. Ja. What? Okej. Vi följer efter dig, Mister, vad heter han? Peter? Roberto. Samma sak! Nej, jag vet inte vad det är. Skjuta ner Ricka lite så här, det går snabbare. Ja, det var han som råkade skjuta i huvudet när han kom in i vårt gömställe. Han bara kommer in där och ska hjälpa till och vi bara skjuter han i huvudet. Snacka om bra vänner. Var någonstans? Vart fan ska vi gå här? Ja! Var det finns inte ens en dörr eller vad fan? Åh! En hemlig dörr! Ah! Wow! Vi blev teleporterade! Nej! Alltså! Jag tänkte precis säga, åh, det verkar som att man inte kan gå ut över kanten som en osynlig vägg. Jag hade fel. Varför kunde du inte gått här direkt? Den här helikopeten hade du inte hittat oss här. Nej, precis. Okej. Som långdöd. Här kommer jag. Åh, det är folk! Aj, shit, han skjuter! Det är folk där uppe! Jag skadar dem. Det är din till helikopeten, fast spring! Åh, spring! Spring, för fan! Åh, det är jag! Det var ju en headcrab där! Okej, jag är inne i ljuset här. Eller inne i ljuset, jag menar inne i mörkret. Jag kommer, här är jag. Oh my god, hey. Det fanns två vägar att välja mellan där. Du tog den övre, jag tog den nedre. Och på den nedre så satt en sån här krabba och väntade på mig. Hashtag bort med kräfter. Också spring. Bort med helikopeter. Ja, bort med kräfter. Det där är ju kräfthelikopetrar. De ser ut som kräfter med propellrar på sig. Ja, det är fast sant. Ja, det är, ja, nu hoppar jag över här. Parkour! Parkour! Synd att du inte ramlade ner, det hade varit jättekul. Wow! Wow! Himmelriket! Yeah! Jävlar vad större lådor än vad lådan var som fick plats i den lådan. Vänta, det är en guy här. Hey guy! Oh shit, det är en hey guy! Laszlo, han heter Laszlo. Vänta! Wow! Du lyssnade ju inte! Jag lyssnade inte på att! Det första han sa var, you there, stop there, stand on the rocks. Och du bara, va? Oh, poor Laszlo, han har dött. What's the point? Oh, jag håller med. Hello. Whoa. Ah. Men vad gör du? Boom. Så nu är det här på riktigt inte nudda mark. Ja, alltså marken är lava. Ja, så heter det. Marken är lava. Heter det så? Heter det inte nudda mark? Nej, det heter marken. Nej, alltså, lava. The floor is lava. Ja, just det. Det på engelska heter det att marken är lava. Och på svenska heter det att vi inte nudda mark. Men okay. Jag vill ha den där. Vänta, gravity gun.
Smart! Ha ha ha! Åh! Åh, kom där! Ja, tack! Men man kan ta alltså grejer också med... man kan ta alltså såna där grejer, men det skulle ju jag ha! Den är min! Den är min! Ja, den här är min! Nej, jag vet inte vad det är. Suit, tror jag. Åh, vad är det här? Nej, det var ingenting. Och så vi ska springa på sten hela vägen till nästa ställe alltså. Ja, jag tror det. Jävlar, vi måste vara parkourmästaren upp! Oh. Nej, det är en låda där som jag vill ha. Okej, hur kan jag ta den med Gravity Gun? Oh! Ja, kolla här. Ja. Kommer, lådan kommer. Men det är en till låda där inne. Aj! Fast tack. Jag har kastat lite ammo till dig bara. Oh, du. Vi ska göra så här. Kolla här. Vi kan ta den här. Ah! Men vad fan? Vad fan? Jag skulle precis hoppa på den där. Hur tog den? Oh my god. Aj. Okej, hoppa upp här. Vi kan ta liksom och lägga den här. Och sen stå på den under tiden man håller den. Kolla. Åh! Oh! Nej! Släpp den! Ah, släpp den och sen hoppa! Ja! Jag råkade trycka på höger knappen och fick ut en bomb. Okej, okay, jag tror jag klarar mig. Det var. Kolla vad man kan gå på den här när man står på den. Det var. Det funkar jättebra så bara marken skakar när du säger det. Jag märkte det senare att den skakar som ett helvete. Jag har ju lådan där. Vänta. Oh, hopp. Har du lådan där? Jävla långt hoppa. Tack. Oh! Det är min låda nu. Ja, så. Du tog allting. Nej, det var jag som fick. Till dig. Gött. Hade vi något mer där borta eller? Det är 32 det. Liv jag kan ge dig nu. Ja, men jag har 100 i HP så det är lugnt. Ja, ah, gött. Så. Åh, kolla det här hoppet nu då. Åh. Oh. Ja, nej. Åh, jag lever. Det är lugnt. Nej, du hann inte fuffla någonting. Okej. Okay. Ah, jag klarar det hur grunt som helst. Ja, men bara för att du parkour master. Oh! Oh, le parkour. Le parkour. Viva la France. Viva la France. Viva la France. Hur kunde de inte klara detta? Hur svårt är det? Ja. De failade ju på det allra första stället också. Ja, alltså direkt där i början failade de. Och det var ju det sämsta. Ja. Jag tror att det är grejer där som vi vill ha. Okej, vi drar dit. För vi tycker om grejer och att ha. Ja, att ha och grejer är väldigt bra tillsammans till. Hur fan klarar du det här? Jag hoppade. På grenen? Ja. Åh, jävlar, okej. Okay. Det står den där, ser du det? Ska du snipa honom eller? Ja, vänta. Jag sa snipa honom med en sån här sniper-vapen. Oh, rakt i röven! Okej, här. Kom du upp någon? Nej då. Kommer det inte upp någon där? Nej. Okej. Hopp. Hopp. Oh. Hopp. Oh. Försiktigt. Oh. Hopp. Oh. Kommer du? Hopp. Hopp. Och jag hör hur det så här låter om insekter. Men vad gör du? Okej. Marcus is the same! Vi vill ha frans! Vi vill ha frans! Då kommer han på oss! Allting är lugnt, hur lugnt som helst, vad fan. Du behöver inte stressa upp dig sådant. Nej, det var inte som att det var ett problem överhuvudtaget. Okej. Vill du ha en låda? Mm. Aj, tack. Vill du ha en låda? Ja, aj, tack. Okej, men det var inte så mycket bra saker här faktiskt. Nej, då springer jag tillbaka. Oj! Ja, men du är ju inte bra! Jag kommer. Okej, jag är lite bättre. Kolla här. Pro. Okej, det är lugnt. Wow! Vad är det hemligheten här? Jag tror inte det. För man kunde inte komma vidare. Så nej! Höpp! Ska vi ens dit? Jag vet inte. Jag hör någon vibration. Ja, jag hörde med det, men det hände ingenting. Nej, vi skulle inte hit. Ja, men vad fan kan du sagt efter? Eller jag menar innan jag hoppade. Efter jag hoppade var det ju det du sa.
Nej! Ja, du tog bort den! Alltså! Vad fan är det där? Det är slösa ammunition. Ska vi hitta? Shit, dör inte, vad fan. Det är lugnt, det är lugnt. Men nu kommer vi upp här då. Alltså, vi är typ, vi hade bara mer animation än vad de andra hade typ. Men vi är fan lika klumsiga. Vi ser upp på den här. Ja, men nu kommer du upp där då. Hoppa va? Du springa. Nej, åh, hoppa bara. Ja. Jag kör en annan väg här. Så där. Det gick. Jag är bäst. Jag är bäst. Ingen protest. Så. Kan jag plocka upp den här stora grejen? Nej, jag kan plocka upp den här biten. Här är en tunna, ta den. Aj! Okej, ska vi, är det här, är det liksom som värsta så här balansgrejen här, tänker jag. Jag antar det. Så om jag hoppar upp och ställer mig på den här sidan. Ja, vi måste få bort den lådan. Jag har den. Så, om du går nu så står jag som motvikt för dig. Precis. Yeah. Då får jag använda den här lådan som motvikt, antar jag. Mm. Använd så. Lådan. Vi säger vi gäng. Där kan vi ta en extra låda för att få lite extra tyngd på gäng. Och då kan jag bara... Åh jävlar. Vi kan jaga fåglar där borta sen. Det vill jag göra. Lova mig att jag får skjuta en fågel sen. Okej, du får skjuta en fågel sen. I grant you permission. Får jag skjuta dig sen? Du får skjuta de här fåglarna nu. Åh, var det en fågel? Håll där! Nej! Stanna fågel! I lagens namn! Där har vi en fågel. Nu träffar jag den. Nej. Det gjorde jag inte. Okej. Okay. Och nu kommer den hit. Men... Vad nära! Nej, men... Död fågel! Men kan du... Jättelångt efter. Okej, vänta. Nu, jag ska snipa er med min sniper-grej här. Amen! Nu är... Jag tog den! Amen, vad... Jag tog den andra också! Amen, hallå! Vad har du för aimbot då? K-pist, jag peppras med skott att det inte går att missa med alla. Slös jag alla. En cykel, vill du ha den? Vill du ha den? Får du inte! Nej, vad fan! Jag ska in den här genom fönstret. In med den genom fönstret! Vad fan! In med den! Nu ska vi få in den. Lite fel håll. Lite kanske. Cykla in, så! Härligt. Okay. Har de en tv inne? Nej, de hade ingen tv. Någon skott? Men man kan ju tycka att de borde ha det. Ja, bord. Så det är Gravity Gun bara pekar så här på bordet. Är det en skott bakom, fan? Bra. Sniprar. Är det mer än vissa sniprar någonting här? Fåglar. Det är sniperskott. Det måste jag ha. Vilken jag tar ut de här sniperskotten? Ganska fult. Vilket skott! Jag tog allt. Nej, tog du allt? Jag ramlar ner. Inte bra. Jag kommer. Det var bara tre sekunder. Du är så uppstressad för. Du bara skriker. Det var hur lugnt som helst. Ja, jag fattar ingenting. Men tar du de där, hämtar de skotten där. Kastar de på mig i huvudet. Nej. Jävel. De är mina. Kan du kasta den där hälsan där? Ja, vänta. Jag kan kasta lite skott till det här. Vänta. Kasta hälsa i mitt huvud. Ja, men det var för långt över. Hälsan under dig. Jag måste bara öva in skottet först. Där är bra. Tack! Behöver du mer? Nej, nu är det långt. Fick du lite till ändå. Ta den här då. Nej, det var inte skottar du! Vänta, jag tar hem till den med gravity gun. Jag behövde inte, det var magnumskott. Kom det en cykel precis? Nej. Fan, man kan ta från skitlångt avstånd. Ska du gå här nere också, eller? Är det mer man ska gå där nere? Eller kan du gå en annan väg? Vi kan ta den andra vägen som var runt om.
var det fanns en väg runt. Men däremot, alltså, där du från du når, kan du nå de där boxarna längst där borta? Vilka boxar? Ja, där! Kan du bara klicka lite på dem liksom, för att man kan nå så långt ändå. Nej, jag kan inte det. Jag måste, men jag kan gå, jag kan bygga mig dit. Okej, okay, bygg dig dit. Jag har en magnum här som är redo att skjuta skott i pannan på såna här grejer i fall. Jag vet att vi kör den här sätt. Fan god. Så. Nu borde jag kunna nå. Yes. Wow. Det var inte jag. Ja men. Okej, shotgun. Vill du ha shotgun skott eller? Ja. Bam. Ja, jag hade fyllt. Bam. Nej, jag hade inte alls fyllt. Så, tack så mycket. Okej, har vi något mer? Ska du... Mer shotgun skott. Nej, jag hade fullt inte. Det var någonting mer här. Behöver du liv? Nej. Får du ändå? Tack. Det var någonting mer. Vad har vi där? Det är någonting som jag når här. Vad är det som kommer glidandes? Någonting. Det är någonting jag har fiskat upp här. Är det sut? Ja, jag tog det själv. Ja, det var sut. Det är mer sut här. Ja, jag behöver också sut. Jag får den så fort jag plockar upp den. Ja, okej. Nej, men det är det. Här har vi något som du behöver med. Ja, en säng. Nej, fan. Då kan du sova. Då kan jag sova gött. Då måste jag komma tillbaka till dig då alltså. Åh! Oh! Ah! Vad det ställde sig upp! Oh my god. Oj! Nu råkar du dra till i marken lite grann. Du, det där är en helt ny nivå av så här knack knack skämt som du drog där. Nu kastar dörren i huvudet på mig. Knack knack! Åh! Oh! Ah! Oh, vad hände där? Var det du som sköt på den där? Ja! Sluta, det är ju läskigt ju. Yes! Fan! Det var ju läskigt ju. Satt jag dit dörren igen. Ja, vad gjorde du? Jag fyllde bara på mina skott så att jag kan... Så. Okej, okay, men då ska vi gå vidare då. Okej, skit utan. Åh, nej fan! Och där var avsnittet slut. Om ni gillar avsnittet så glöm inte att tumma upp det. Och så hörs vi nästa gång. Oh, by the way. Martin Bums kanal finns i beskrivningen också om ni vill kolla på den och såna här grejer. Ja, vi hörs i alla fall. Ha det så bra. Hej!